Hej och välkomna till Dunder spelar! Idag ska vi spela Unturned och jag är rädd för att sikta på mig. Så ska du låta. Dansa för mig. Dansa för oss. Han har de där movesen. Ja, det var den mest subtila dansen jag någonsin sett. Okej, okay, då ska vi se. Jag tror vi har helt och hållet slut på gas snart. Ska vi se om... Har du tank... Jag tankade den lite. Har du kikatornet där borta? Ja, jag var upp där. Det var det ammo bara, tror jag. Det står ju härliga till nu, tycker jag i alla fall. Jag vet inte varför, men... Nej, jag vill inte köra! Ah! Så! Okej. Varsågod! Ja, nu kör vi åt fel håll. Jävlar, nu jävlar. Vi hade ju en karta förut. Men den la vi på marken så den försvann. Vi vaskade den, vi bara, fuck that shit. Ska vi gissa att man kan köra över här kanske? Alltså du gör ju lite som du vill. Det är ju charm. Ja. Vi hamnar på annan nog. Du får ju på no-klippar hela tiden så... Då hade man kört över kullar då, ja. Nu jävlar. Det här känns ju risky. Risky business. Ja, det gör det ju faktiskt. Men jag har hört talas om att den här bilen är... den släktingar har någon ådra i Mountain Goat. Ja, så den klarar av. Ja. Terrängen. Oh, nice. Ja, kanske inte faktiskt. Nu. Ja, det här känns ju väldigt dumt. Jag går i här. Ger om med mer bensin på kullen, tror jag. Ja, det känns som det. Nu är vi tillbaka i gamla stan här då. Ja, Walter, nu kör inte ner till stranden. Nej, jag kör hitåt, för att jag vet ju for a fact att vi åkte åt fel håll förra gången. Ja, ja, men det är bra. Man lär sig av sina misstag. Alla 57 stycken. Mm. Alla 57, ja. Ja. Och där har vi en ren. Åh! Oh! Är inte det? Renaturen. Skjut den! Nu skjuter vi här den jäveln. Jag har inget vapen att skjuta den med dock. Ta Magnum! Magnum! Men kom tillbaka! Vi blir så lätt distraherade. Ja, du ser en ren vid vägkanten. Jag lyckades träffa den med båda skotten dock. Ah! Alltså den kan ju tåla många skärt skott. Ja. Skärtskott, ja. Men det går ju in i skärten och så ut i munnen. Ja, just det. Spottar ut kulorna. Nej, den dör inte! Ja, men du jävlar! Ja, kör du. Kan inte du få golfa i allen? Ja, lätt! Det vart tog du vägen då? Det går ju att ta dem med melee-vapen ifall man lurar dem lite sådär smått. Tror du inte ner på stranden? Ja, den gömde sig bakom en sten såklart. Nej, nu jävlar! Där! Ja, där! Ah, ja. Ja, du fick en. Jag snodde din glory där. Måste golfa i alla fall. Ja. Den är ju borta, vart är den? Han ligger här vid, i vattnet. Ska man teabaga här eller? Ja. Nej, man kan inte lägga sig ner. Det var synd. Nej. Men du kan göra så här. Nej, det kunde du inte alls. Nej, glömde. Inte på här på kullen kan man göra, men inte ner i vattnet tydligen. Nej, men det är overkligt att ligga i vatten. Ja, det kan man inte göra. Nej. När jag badar badkar så står jag upp. Det är blöt i knäna ungefär. Ja. Vad fan? Det borde finnas något bättre sätt. Jag vill bli blöt hela jag. Så står jag på huvudet också så. Nej, det funkar inte. Inte alls faktiskt. Så sätter man sig vid YouTube och söker på how to bada i ett badkar. How to bada i ett badkar. Det är så fort man inte kan det själv så YouTubear man. Ja, och så är det någon 10-åring som har gjort en tutorial-video med Bruce Mick. Ja, och allt är fokus också. Alltså vad gjorde man innan YouTube när man inte kunde saker? Då bara gick man runt och inte kunde saker. Ja, så måste det varit. Nu finns det så många 12-åringar med dåliga kameror som kan lära. Ja, men tänk dig ändå kunskapen 12-åringar har. Ja, de kan mycket mer än oss. Ja. Oss dubbel 12-åringar. Ja. Ja, till exempel kan inte ens Walter säga en ålder. Han säger dubbel 24 är dubbel 12-år. Jag kan bara räkna i 12-åringar. En 12-åring, två 12-åringar. Det är så jag somnar. Så när folk frågar gammal Walter är, då säger han, jag är nästan dubbel 12-åring. Är det där en bil? Vad fan har hänt här? Värsta krocken ju. Shit, de hade sönder bilen lite. Zombies alltså, de är så tokiga. De måste ha väldigt hårda... Händer, ja. Ja, händer, ja. Herregud, ja. Tossebollar.
Det låter ett ninjasvärd. Nu är vi på golfbana, kolla. Är vi? Det här är ju Jufos hemmaplan. Vi måste ja, vi går ur. Ja, vi åkte fel igen. Bara, mitt i bunken. Ja, det är klart vi åkte fel. Vi är på golfbana. Ja, men jag ser inte. Four! Jag måste säga att jag inte ser ett skit. Akta rygg, Walter. Akta rygg. Oj, oj, oj. Åh, tvillingar! Och just det, jag glömde bort att jag höll på att dö. Kan man äta röda bär, man tror? Ja, men det kan. Ja, prova! Det lite rock'n'roll. Oj, oj, oj. Det var jättegott. Härligt. Det hände ingenting. Det skulle vara kul ifall det kom upp en liten text. Nej, det hände. Jag blev mindre hungrig. Ja! Men det skulle vara kul om det kom upp en liten text som beskrev hur det smakade. Ja, just det. It tastes någonting. Lite som DayZ. Det kommer ju upp såna här texter hela tiden. Alltså, spelaren i DayZ är den mesigaste människan någonsin. Mm-hmm. Det börjar regna bara. I'm feeling damp. Ja, men det är klart. Det är klart. Det regnar. Du kommer bli lite fuktig. Lite hungrig börjar man bli här i 74% mat har jag. Ja, men jag har 75, så det är ju hässling. Ja, då okej. Jag ser inte ett skit igen, bara så ni vet. Nej, men det är lugnt, kör bara. Det jag, tror jag tittar bakåt hellre än att titta framåt, för att det ryker som tusan. Nej, det är det i vattnet. Ja, vi kör väl längs stranden, för jag ser i alla fall stranden, tror jag. Ja, vi har 9% i gasolina. Du, det var... Det var lite. Ja, men det är lite så det ska vara när man överlever en zombieapokalyps. Ja, jag har det rätt bra ändå. Jag tittar på stjärnorna. Ja, ja. Det gör jag också. Även fast jag kör. Det är betryggande. Jag lärde mig det av långben, lärde mig det när jag var liten. Man ska inte bry sig om vem hon känns som så här. Det skulle kunna vara så här, ett redneck-tips. Om du kör på en öppen väg länge, titta på stjärnorna. Oj, nu blir det vatten! Åh, nej! En ren! Ren? Kan jag skjuta från bilen? Ah! Dör en jävel! Drive-by. Nej, jag tror inte det. Ja, drive-by. Ren drive-by. Nej. Jag tror jag blev lite påkörd av vår egna bil, men... Det är du som är chauffören, hur kan du bli påkörd? Men vi glider ner för kullen! Oh, hej då! Jag återkommer. Det här är nästan Star Trek, det här. Okej, den sitter fast. Nå. Jag vill ju hem till basen och... Nej, går det. Nu kör vi utan er. Vi är ju 3% gasolina. Ja, vi kan lika gärna gå. Okej då. Ja. Vart kan det vara någonstans? Jag vet ju att vi har en kust runt staden. Där vi bor. Och jag har ingen koll alls på vart ni bor, grabbar. Inte vi heller, tydligen. Nej. Men, finns det något bär här? Nej. Inte enda bär. Och det hade varit så roligt med björnar. För det var det roligaste med Red Dead, tyckte jag. När björnarna kom och var... Ja, det var skitäckligt! Ja. Mountain lions också. Ja, den kommer dö. Nej, för jag... Aha. Jag räddade. Men var det inte en bilkrasch här någonstans? Det kanske Men vi kan gå hitåt, jag tror det är den här vägen. Jag inte. Alltså det kändes som vi hade varit överallt på den här ön. Men nu har vi hittat nya ställen. Vi hade ju inte varit så mycket på flygplatsen. Nej, men här känns det heller som att vi inte har varit så mycket. Nej, den här långa vägen. Golfbanan hade vi inte heller varit på. Nej. Jag är lite rädd. Vad golfbanan som magiskt ploppar fram. Det känns som ett avsnitt av Goosebumps. Jag har aldrig sett. Twilight Zone, vet jag, men... Kalakorar heter det ju. Ja, ja, med den här skelettet. Ja, nej, skelettet, det var... Vad heter Tales det? From the Crypt. Ja, ja, så var det, just det, okej. Okay. Mm. Det är i princip likadana. Ja, det är väldigt snarlikt. Ja. Det var svinbra. Ja, ja, det skrämde ju skit nu när man var liten. Alltså. Ja, ja. Alltså, det blev ju helt jävla ärrat. Det är ganska läskigt. Jag tittade ju på alla avsnitt av Goosebumps för ett tag sedan. Det är så här bit läskigt. Det är roligt, va? Att kolla på. Ja, det är jätteroligt att kolla på. Det... Goosebumps har väl ett bra jävla intro också. Ja, de ska göra en Goosebumps-film med Black... Blackjack. Blackjack! Blackjack! Ja, de ska göra lite poker av det, sådär. Ja, men det kan ju passa. Han är ju... Grym. Ska vi testa att gå hitåt, Walter? Den där byn har vi varit i. Jag hoppas de gör det lagom ostigt. Ja, jag vet inte hur det blir. Ja. Om han är inblandad så. Ja. Men Adrian, spring inte ifrån oss. Här har vi en by. Ja, men, den... Nej, det är byn vi var på! Ja. Nej, är det? Ska vi inte gå hit då? Men jag vet ju vägen hem. Ja, men det är väl hit, Walter? Ja, men det är det ju.
Ja. Fast det går åt fel håll bara. Va? Är jag fel håll? Jag är ganska så säker. Men... Jag står i mitten och går åt dit håll ni ska gå ut. Det är ju tydligen vetenskapligt bevisat att människor, ifall de inte ser någonting, så går de i cirklar. Jaha, okej. Och vi går i cirklar. För man går liksom dit man känner till, eller? Ja, alltså... Människor är jättedåliga på att gå rakt bara. Åh, oh, fan. Ja. Människor är så, ja, men de gjorde de gjorde något test. Hitåt. Det var här vi kommer från, va? Ja, jag tror det. Vi kom ju till en golfbana när vi var där. Nej, men vi åkte bara lite jättefel. Alltså, jag såg inte vägen, så jag åkte bara rakt på. Okej. Okay. Men jag håller på att dö av hunger. Åh, oh, nej! Se vad jag har. Kan du käka muggliga saker? Ja, ja, för all del. Jag är inte här. Knusslig. Nej, nej, nej. Här, ta käkande. Har ni någonsin ätit något muggligt på riktigt? Kan ni berätta era roligaste muggelhistorier? Det är väl typ bröd. Om man upptäckte för sent. Ja, det, typ när man ätit något bröd. Och sen kollar man ner i brödpåsen. Och så bara, oj då. Ja, så det mugglar. Men jag kände, sist jag käkade korv så hade jag korvbröd som var muggliga. Ja, och korvbröd mugglar så jävla fort alltså. Ja, sjukt. Och det är typ en dag innan bäst före datumet. Då är det han käkade ett korvbröd och jag kände att liksom det var gammalt och mögligt. Sen kollade jag ner i påsen så var det massa grönt. Åh! Oh, shit. Men jag lever! Jag hatar muggel. Ja, oh, det är äckligt. Jag drack vaniljjoghurt förut och fick in en stor klump muggel i munnen. Jag bara, fan, det är... Oh, typ såhär luden också. Vad är det här för ny feature? Pälsdjur i... Ja. Det är ju sån här Happy Meal-grej. Man får med ett litet pälsdjur i den. Undrar hur bra det skulle gå för McDonald's ifall de bara en vecka bara, okej, nu får ni roadkills med Happy Meal. Nice! Hade de gått i konkurs då kanske? Jag vet inte. Nej. Nej. Jag såg på en video om massa fakta om dem. Vi ser att det finns Hamburger University i Chicago. Det låter ju perfekt. Där de utbildar folk och sånt. Alltså alla men vadå? Vad blir man utbildad? Till att komma på nya hamburgare kanske? Nej, jobba på McDonald's. Men det behöver man väl inte utbildning till? Men man kan få det där på Burger University. Eller Hamburger University. Jag tror i och för sig att jag aldrig skulle lyckas jobba på McDonald's. Jag skulle bli stressad och... jag skulle också bli stressad. Ja. Det är de som är de sanna hjältarna. Nej, de sanna hjältarna är ju de som blir får sparken för att de äter maten. Det är de sanna hjältarna. Ja, de är ju daredevils så det bara ryker om det. Ja. Men ska vi avsluta det här avsnittet här och sen återkommer vi snart när vi kollar vad de här bilarna har för ammo i sig. Ja. Kanske har petrol. Eller, är de elbilar? Jag kanske som Al Gore skulle säga. Elbilar är ju riktigt knasigt bra. Ja, det är fint, säger jag. Så vi återkommer. Och det här är en cliffhanger. Man kan vara lite av en cliffhanger. Den hänger lite så här på sidan, det blir bra. Kan man krypa här under rösten? Nej. Ja, nu backar vi bak den här och ser vad som händer. Nej, de är låsta. Okej, okay, det blev ingen cliffhanger. Du vet det. Alltså. Nej. Okej, okay, vi avslutar här. Vi kommer tillbaka till nästa avsnitt. Hej då! Hej då!